Vi hör krigstrummor. Vi ser hur regeringar använder polisen för att slå ner sin egen befolkning. Vi har sett det du också. För nu ser vi the great reset på horisonten. Och alla de här ingreppen syftar till att förstöra den rena och vackra skapelsen. Alfa och Guds skapelse, given till oss att vårda. Och jag ser hur folk inte orkar med det här. Jag ser hur människor, de ser allt det här hända. De känner det här. De vaknar upp till den här verkligheten. Och inser vad det handlar om. Och inser att de måste göra någonting. Men det blir för mycket för att de har ingen tro. De har inget att luta sig mot. Så de går sönder istället. De väljer att försöka se bort, att ignorera. De klarar inte av att stå emot för att de har ingen tro. De försöker desperat glömma bort allt de har sett. Och i vissa fall omfamnar det. De blir en del av den världen för att de inte klarar av att stå emot den. För att de saknar tro. Och det är där tron kommer in. Tron gör dig stark. Tron gör dig trotsig. Gör rätt och räds inget. Och om vi alla gjorde rätt utan att rädas, då hade vi levt i en helt annan värld än den vi lever i. Om jag så vandrar i dödsskuggans dal, så fruktar jag inget ont. För allfader Gud är med mig, hans käpp och hans stav beskyddar mig. Varför tror man? Varför är man troende? Först måste jag göra skillnad på religion och på tro. Religionen är i bästa fall något som människor sätter ihop tillsammans för att genom den religionen utöva den tro man har. För att kunna levandegöra den för sig själv och för varandra. Och för att kunna presentera den till andra. För det vill man ju naturligtvis göra. Religionen i sig är oftast en samling överenskommelser. En gemensam, det här tror vi på, som man kan presentera. Det är den tron man delar. De definierar den på det sättet. I sämsta fall, och som vi har sett i många fall, både historiskt sett men också i vår tid, och framförallt när det kommer till den organiserade religionen, så slutar det oftast med att den används för att fängsla själar, för att härska över andra människor och för att somliga ska kunna få ekonomisk makt över andra och för att kunna sko sig själva helt enkelt. Eller som kanske det värsta exemplet som vi ser idag i Svenska kyrkan, hur man förvillar och förleder allfaderns folk. I grunden så är tron för mig något personligt, någonting privat. Något som jag delar med allfader Gud. Och som ingen kan komma emellan. Ingen pastor, ingen präst, ingen kyrka, ingen så kallad religiös auktoritet kan komma mellan mig och min relation med min far, med allfadern. Med det sagt, varför är man eller varför blir man så att säga troende? Och det finns nog lika många orsaker till det som det finns människor med tro. Men Bibeln lär oss att allfader Gud drar oss till sig. Och när jag har blivit upphöjd från jorden ska jag dra alla till mig, läser vi Johannes evangeliet till exempel. Min erfarenhet, det är att tron vaknar till liv när man minst anar det. Ofta följer det dock på insikten om att saker och ting inte riktigt är som det ska. Att det inte är som det borde vara. Känslan av att det finns något mer än det här ekorrhjulet som vi placeras i redan som barn. Han, allfadern, han vill att hans folk, att hans söner och döttrar ska söka honom. Han drar oss till sig. Men sen är det upp till oss. Tron är naturlig för oss alla.
Och vi kommer att söka svar på frågor vi inte kan förstå. Vi kommer göra det. Och antingen söker man de svaren i miljöer som är uppbyggliga, eller så hemfaller man åt sånt som bryter ner en. Feminism, HBTQ, kritikkultur, nihilism. Vi ser det idag. Det är som ett smörgåsbord. Eller ännu värre, drogmissbruk eller andra typer av missbruk. Sökandet finns där. Och man hittar alltid något att fylla med. Enligt min erfarenhet så är det väldigt sällan man blir troende av genom en intellektuell process. I alla fall i vår tid. Forna tiders vetenskapsmän, och det här är väldigt intressant. Forna tiders vetenskapsmän och lärda, de var troende. De erkände en skapar Gud, de förstod detta. Men det verkar ha försvunnit idag. Man använder tro, man använder vetenskapen för att försöka slå hål på tron istället för att förstå att vetenskapen faktiskt förklarar på ett sätt hur allfadern arbetar. Forna tiders lärda blev mer övertygade om Guds existens ju mer de lärde sig om naturen. Och jag är likadan. Men visst, det handlar om tro. Såklart kan tron bara vara att vi fantiserar ihop ett bättre slut. Ett annat slut än det som vi kanske fruktar. Men med tanke på att sinnevärlden ändå verklig på ett sätt som den här verkligheten inte är, så kanske det inte gör någonting. För egen del, för min del, så handlar tron å ena sidan om den fantastiska personliga relationen som jag får, som jag har med allfader, Gud, med min fader. Och de mästare som har vandrat på jorden, de som har varit så fyllda med hans, med faderns energi, med hans kraft, med hans ande, med hans själ, med gudsgnistan om du så vill. Våra lärare och ledare genom historien. Och jag får i alla fall, jag får vägledning, jag får styrka, jag får hjälp om jag ber om det. Om jag vänder mig till himlen, respektfullt, ödmjukt, fylld av tacksamhet för att jag får vara här och göra hans vilja. Just här och just nu, med möjligheten att verkligen få uppfylla det som är mitt öde. Det bringar frid och lycka. Och det vill jag ju naturligtvis dela med mig av till så många som möjligt, till de som vill lyssna. Så att de också kan få uppleva det. Och sen finns det en mystisk aspekt i tro, icke att förglömma. Och den handlar om att jag på olika sätt studerar och kontemplerar tron och naturens mysterier. Och det här går bortom den exoteriska religionen och är ett rent intellektuellt arbete. Inte nödvändigt, men för mig så ger det väldigt mycket mer. Och det här gör jag ensam eller tillsammans med människor av samma anda. Och man följer då praktiker som har varit med oss, och ritualer som har varit med oss ända tillbaka till mysterieskolorna, antiken och till och med äldre än så. Och grunden då är maximet, lär känna dig själv så lär du känna Gud. Så inom, så utom, så ovan, så nedan. Och här finns en initiatorisk process också. Som sagt, som går tillbaka till de forntida mysterieskolorna. Men allting är inte bara ett inre verk. Tron gör något med den som omfamnar den. Tron påverkar ens liv direkt och indirekt. Så påverkar en andras liv. Alla liv man berör, alla liv som är en del av det samhälle som du är en del av, påverkas av din tro. Eftersom att det blir som ringar på vattnet. Du blir en bättre människa. Man blir en bättre människa av att ha en bra tro. Och det är själva meningen med det hela. Och blir jag bättre, om jag blir bättre, om du blir bättre, så blir de sammanhang du tillhör bättre. Det blir som ringar på vattnet. Och det handlar inte bara om att ha konkreta livsregler att hålla sig till. Att inte ljuga, att vara trogen,
Att inte brusa upp, att stå fast i sanningen, att bekämpa det onda, att vara ödmjuk. Att älska rent och högt. Att alltid stå emot ondskan. Och så vidare. Utan det är faktiskt också så att du får stöd och du får hjälp att klara av det här. Om man ödmjukt ber om hjälp så får man hjälp. Tron gör dig stark. Tron gör dig trotsig. För nu ser vi the great reset på horisonten. Vi ser hur regeringar använder polisen för att slå ner sin egen befolkning. Du har sett det du också. Vi hör krigstrummor överallt. Och du kan lägga ordet kris framför allting i samhället. Poliskris, eller ja, krispolis. Vårdkris. Alla kriser vi ser. Lägg till ordet kris så har du det. Överallt, varje del av samhället. För att inte tala om det existentiella hotet mot vårt folk, mot allfadens folk, genom folkutbytet, genom de här folkförflyttningarna som sker på världslig skala, som är medvetna, som är pådrivna. Och då har jag inte ens tagit upp sexualiseringen av barn som vi ser. Jag har inte tagit upp HBTQ-lobbyn. Jag har inte tagit upp kyrkans fall. Hetsen till könsbyte som redan skördar liv. Som redan får människor att skadas. Allt det här accelererar. Och alla de här ingreppen syftar till att förstöra den rena och vackra skapelsen. Allfader Guds skapelse, given till oss att vårda. Och jag ser hur folk inte orkar med det här. Jag ser hur människor, de ser allt det här hända. De känner det här. De vaknar upp till den här verkligheten. Och inser vad det handlar om. Och inser att de måste göra någonting, men det blir för mycket för att de har ingen tro. De har inget att luta sig mot. Så de går sönder istället. De väljer att försöka se bort, att ignorera. De klarar inte av att stå emot för att de har ingen tro. De försöker desperat glömma bort allt de har sett. Och i vissa fall omfamnar det. De blir en del av den världen för att de inte klarar av att stå emot den. För att de saknar tron. Och det är där tron kommer in. I grunden så står striden mellan materialismen och idealismen. Mellan mammon och Gud. Och du kan inte bekämpa materialism med materialism. Och det här är grundläggande. Du kan inte göra det goda genom att göra det onda. Till och med Paulus skriver detta. Det är ett fundament i tron. Att du alltid måste göra det goda och tro på att det leder till något godare. Och tron bär mig på sina axlar. Den hjälper mig att bära andra och den kan hjälpa dig att bära dig själv och andra. Jag inte bara tror, jag litar fullständigt på Allfader Gud. På löftet som det står skrivet. Om jag så vandrar i dödsskuggans dal så fruktar jag inget ont. För allfader Gud är med mig. Hans käpp och hans stav beskyddar mig. Det är vad tron ger mig. Och det är när jag har tron. Det är när jag har den i mitt hjärta, i min själ. Som jag kan göra förfädernas visdom. Som jag kan göra det som förfäderna befaller oss att göra. Så som det står skrivet i Eddan. Gör rätt och räds inget. Och om vi alla gjorde rätt. Utan att rädas. Då hade vi levt i en helt annan värld än den vi lever i. Palestra Media är en donationsbaserad kanal. Alla våra produktioner möjliggörs av er, våra tittare. Tack vare era återkommande och frivilliga donationer så kan vi fortsätta. Tack på förhand.